Hej och välkomna till Aktuellt. Ja, Jimmie Åkessons tal i helgen har väckt många och starka reaktioner från olika håll. Och strax så hör ni Jimmie Åkesson själv och Socialdemokraternas Lena Hallengren. Ja, en av dem som har reagerat är statsminister Ulf Kristersson, och han kallar talet respektlöst. Det är ett respektlöst sätt att uttrycka sig, polariserande sätt att uttrycka sig. Det ger en helt felaktig bild av vad Sverige står för internationellt, och det tvingade utrikesdepartementet att korrigera vad Sverige är. Omedelbart ett stopp för etablerandet av nya moskéer i Sverige. Återigen får statsministern hantera utspel från det största partiet i regeringssamarbetet, Sverigedemokraterna. Ett utspel som också spås kunna skada NATO-processen, något som oppositionsledaren snabbt plockade upp i sin kritik. Jag menar, vill Sverigedemokraterna verkligen att vi ska gå med i NATO? De agerar ju inte på det sättet, och det är uppenbart att de inte sätter Sverige och svenska folkets trygghet och säkerhet i första rummet. Även Liberalernas och Kristdemokraternas partiledare har reagerat. Johan Persson skriver att snack om att konfiskera och riva moskéer är rent osvenskt. Och Ebba Busch att problemen ska vi bekämpa utan att inskränka religionsfriheten. I Sverige river vi inte gudstjänstbyggnader. Ändå var det just det som Jimmie Åkesson sa i sitt tal i lördags. Vi behöver också börja konfiskera och riva moskébyggnader där det sprids antidemokratisk, antisvensk, homofob, antisemitisk propaganda eller allmän desinformation om det svenska samhället. Det har visat sig att vissa moskéer har lockat till sig antidemokratiska rörelser. Det framgår bland annat av en rapport från Center mot våldsbejakande extremism från 2020. Och på sociala medier uppmärksammas idag till stöd för Åkesson att socialdemokraten Ardalan Shekarabi vill att stänga ett islamiskt center förra hösten. Ett center som upptäcktes stödjas av den iranska regimen, som ju brutalt slog ner protester efter att den 22-åriga Mahsa Amini dog. Då skrev Shekarabi på Twitter: stoppa bidragen, stäng centret och skicka ut imamen. Islamismen är inte bara ett hot mot iraniernas frihet och säkerhet. Islamismen är ett hot mot vårt sätt att leva. En annan rad i Jimmie Åkessons tal fick många troende muslimer att höja på ögonbrynen. Den om att ta bort religiösa symboler. Minareter, kupoler, halvmånar eller andra attribut som tjänar som islamistiska monument i stadsbilden bör helt tas bort. Vi är väldigt upprörda, vi är väldigt liksom ledsna, och vi är väldigt fundersam att var går Sverige, vilka väg tar Sverige. Och att Jimmie Åkesson blandar ihop muslimska religiösa symboler och kallar dem för islamistiska monument gillas inte av judiska centralrådets ordförande. Nej, men det gör mig väldigt illa berörd. Vi måste kunna ha ett samhälle där religiösa minoriteter får synas inom rimliga gränser, såklart. Men att helt radera bort en viss kulturs påverkan eller inverkan i de svenska statsbilderna, det tror jag är väldigt farligt. Och det tror jag snarare riskerar att leda till en ökad segregation och marginalisering av en grupp som ofta upplever sig vara väldigt utsatt. Och några av reaktionerna idag. Jag ska också säga det att vi har bjudit in statsminister Ulf Kristersson till att vara med här ikväll, men han har tackat nej. Men med oss i Sölvesborg finns då Sverigedemokraternas partiledare Jimmie Åkesson, och i Kalmar så finns Lena Hallengren, Socialdemokraternas gruppledare i riksdagen. Jimmie Åkesson, många reaktioner som vi hör. Ulf Kristersson, han kallar det här respektlöst och polariserande. Vilket är ditt svar på statsministerns kritik? Jag är ändå väldigt imponerad över att ni inte har lyckats hitta en enda positiv reaktion, för jag har fått massor. Nej, men det är klart att så här har det ju alltid låtit i den här debatten, och jag beklagar det. Jag förstår inte varför det är så viktigt för 7 av 8 riksdagspartier att vi ska ha moskéer som ägnar sig åt islamism eller radikal islam, eller för den delen våldsbejakande predikningar, homofobi, svenskfientlighet och sprida allmän desinformation och propaganda mot svenska intressen. Men uppenbarligen är det den här debatten visar, att de andra partierna tar inte hotet från islamismen
på stort allvar, samtidigt som vi har sett hur människor nu i massor samlas på gator och torg i Sverige och ropar antisemitiska slagord. Man jublar när civila mördas i Israel, inte minst då efter attacken den 7 oktober. Och allt det här talar ju om vilka strömningar som rör sig inom delar av den muslimska minoriteten idag. Och det måste vi ta på allvar. Jimmy, också en del av den här kritiken är... Alltså det är många som har fördömt just det där som du beskriver, men en del av den här kritiken som du har kommit mot dig efter det här talet, det handlar ju då om hur du uttrycker det, till exempel då när det gäller de här symbolerna. Det du sa då i ditt tal är att minareter, kupoler, halvmånar eller andra attribut som tjänar som islamistiska monument i stadsbilden bör helt tas bort. Om de symbolerna ska bort, då drabbar ju det alla muslimer. Och då blir ju frågan, varför ska inte muslimer som grupp ha samma rättigheter då som kristna och judar till exempel till sådana symboler? Jag var väldigt noga också i det här talet att prata om just vikten av den absoluta religionsfriheten. Men det är ju inte samma sak som att man får göra vad som helst i religionens namn. Och det betyder inte heller att en främmande politisk ideologi som islamismen är har rätt att komma till Sverige och sätta upp den här typen av monument över sin imperialism. Och det jag framförallt reagerar på är ju de här minareterna som man då säger sig måste bygga i samband med de här stora moskékomplexen. Sen kräver man att få ha böneutrop. Och det är främmande inslag i den svenska stadsbilden som gör att väldigt många svenskar och andra känner sig inte hemma. De känner sig till och med hotade. Vi har sett hur judar till exempel fördrivs från Malmö på grund av antisemitism som Kalle och Pelle och andra svenskar ägnar sig åt, utan det är någonting som framförallt den muslimska minoriteten ägnar sig åt. Måste vi ta på allvar. Får jag då bara fråga, tänker du någon sorts särlagstiftning då som riktar in sig på just kupoler och minareter och muslimska samfund, eller hur ska du lösa det? Det avgörande för mig är ju just minareterna. Jag tänker inte medverka till några bygglov för några sådana, för det passar inte in i Sverige. Men kärnan här är ju att vi måste bekämpa islamism. Nu har jag presenterat ett antal förslag som går ut på ungefär vad man har gjort i en del andra europeiska länder, inte minst Frankrike, Tyskland, Österrike och liknande. De andra partierna har valt att fokusera på att de inte tycker om det jag säger, istället för att presentera egna lösningar på den här problematiken. Och det tycker jag är otroligt svagt. Lena Hallengren, du är då en av dem som har reagerat. Vad var det som du reagerade starkast på när du hörde det här talet i helgen? Ja, men det är självklart så att vi ska agera med full kraft mot både extremism och religiös fanatism. Men vi kan inte dra alla muslimer över en kam som Jimmy Åkesson tyvärr gör. Och jag kan inte låta bli annat än att känna ett stort obehag inför tanken på att man på 30-talet i Tyskland brände synagoger. Hur man på olika sätt försäkrar sig om att man förintade det judiska livet i alla dess former. Och likheten till Jimmy Åkessons tal när han talar om att man ska konfiskera, riva moskéer, man ska ta bort minareter, halvmånar, och man ska på olika sätt försäkra sig om att muslimska traditioner inte blir en del av samhällsbilden. Vad är skillnaden egentligen, Jimmy Åkesson? Jag vill låta Jimmy Åkesson svara på det. Jag ställde ju en fråga inledningsvis här. Alltså, varför vill Socialdemokraterna att vi ska ha moskéer i Sverige där den här typen av hatpredikan, antisemitism och annat sprids? Den frågan måste ni svara på. Jag vet att ni inte vill stöta er med islamister i Sverige, därför att de är garanten för att ni ska kunna återta makten i det här landet. Men då har ni ju heller ingen trovärdighet när ni samtidigt säger att ni ska bekämpa islamism och ni ska bekämpa antisemitism och så vidare. Det går inte att vara neutral här, utan man måste välja. Antingen är man emot islamismen, då är man också beredd att bekämpa den på riktigt. Eller så är man inte det, utan har istället då islamistiska riksdagsledamöter som man vägrar utesluta därför att de är röstmagneter åt egna partier. Lena Hallinge. Men det är ju struntprat, det är lögn, det är desinformation. Jag tror att Jimmy Åkesson, precis som jag, kunde höra inslaget som var innan vår debatt tog vid. Där Adla Shekarabi var väldigt tydlig i sin tidigare roll och menade att vi kan inte ha extremister som bedriver någon form av verksamhet. Det var också därför som den socialdemokratiska regeringen la fram 28 propositioner som på olika sätt skulle gå emot och hantera extremism, terrorism, ge säp på fler verktyg. Så att jag tror det är dags, Jimmy Åkesson, att du börjar ta ansvar som det
det största partiet i regeringsunderlaget att leverera realistiska, rimliga förslag som inte drar alla muslimer över en kam och skrämmer människor. För det är precis det som nu händer. Du splittrar Sverige, du polariserar Sverige. Och återigen frågan, vad är skillnaden att bränna synagoger på 30-talet eller riva moskéer 2023 i Sverige? Vad är skillnaden? Vi tar en fråga i taget och Jimmy också svarar på den frågan. Då. Lena Hallengren, hon säger sig se paralleller till 30-talet. Vad svarar du på det? Ja, men kom igen, alltså så där borde vi ha slutat argumentera för länge sedan. Vi har ett rejält problem idag. Vi vet inte hur utbrett det är, men vi vet att Socialdemokraterna och tidigare regeringar för den delen har genom massinvandring, genom naivitet, destabiliserat vårt land. Det har skapat splittring, det har skapat segregation, det har skapat den polarisering som vi ser idag. Jag driver inte på den polariseringen genom att lyfta de här problemen. Tvärtom, de som driver polariseringen, det är de som kommer till vårt land och försöker göra om vårt land till ett land som hör hemma i Mellanöstern. Jag tänker inte acceptera den utvecklingen. Vill man vara muslim i Sverige, då är man välkommen att tro på det man vill tro på. Men man kan inte göra vad som helst i religionens namn. Islamister kan inte gömma sig bakom religionsfrihet. Ska jag släppa in Lena Hallengren igen då? Den andra frågan som Jimmy Åkesson hade till dig då, Lena Hallengren, rörde sig om då. Han menar att ni då inte vill ta i den här frågan. Om du inte vill ha det som Jimmy Åkesson vill ha när det gäller till exempel då de fall där vi har sett då extremism till exempel i olika moskéer. Hur vill du lösa det problemet? Nej, jag försökte väldigt kort bara beskriva vad en socialdemokratisk regering gjorde de gångna 8 åren. Och det handlar ju om mycket lagstiftning för att på olika sätt bekämpa just terrorism. För det är väl det vi talar om. Vi talar ju inte om muslimer i allmänhet utan om islamister, om fundamentalister. Och då är det klart att det handlar om att ha en lagstiftning som gör att man kan ta tag i de eventuella terrorbrott och att man har lagstiftning som gör att också säkerhetspolisen får fler bättre möjligheter att hantera detta. Men att tro att man kan gå på en hel religion, att man tror från Sverigedemokraterna och Jimmie Åkessons sida att det fungerar att dra alla muslimer över en kam och skapa splittring och söndra i samhället, det är så olyckligt och jag är verkligen ledsen för att det är den här vägen Sverige håller på att vandra. Jimmie Åkesson. Men det där återigen, det finns ju inga svar. Socialdemokraterna har inga svar. Och det handlar inte bara om terrorister och de som är våldsbejakande islamister. Utan det handlar ju om de strömningar som vi ser och som frodas i till exempel stora moskékomplex. Eller i andra samlingslokaler, organisationer, föreningar. Som Socialdemokraterna inte minst har väldigt starka kopplingar till. Som man har öst pengar över i decennier genom olika bidrag till studieförbund och organisationer som har kopplingar till muslimska brödraskapet till exempel. Man är så djupt insyltad i det här så det är klart att man inte kommer att försöka göra någonting åt det här på riktigt. Lena Hallengren, släpper in Lena Hallengren igen och svara på det, den kritiken från Jimmy Åkesson. Nej, men det är ju inte kritik. Det är ju fullständig lögn och det är desinformation. Putin han har pekat på Zelensky och sagt att han är nazist för att legitimera sin egen politik och säga att han ska avnazifiera. Jag tycker att Jimmy Åkesson rör sig i samma tassemarker när han påstår att socialdemokratin skulle ha den här typen av åsikter, att vi skulle utifrån hur bilden blir av sin största motståndare, det är faktiskt oseriöst. Men då är frågan, varför utesluter ni inte Jamal El-Haj som har så tydliga kopplingar till Hamas? Det är en enkel fråga. Varför får han vara kvar i partiet? Och jag ska bara säga det att den vi pratar om, det är en riksdagsledamot som är med Socialdemokraterna som var med då på en Palestina-konferens där en ordförande hade kopplingar till Hamas och där de också omfamnade varandra. Vad är svaret på det då, Lena Hallengren från Jimmy Åkesson? Nu har vi en debatt som handlar om att Jimmie Åkesson, partiledare för det största partiet i regeringsunderlaget, tycker att vi ska riva, konfiskera moskéer. Vi ska ta bort minareter, halvmånar, vi ska ta bort islam ur samhällsbilden. Det är ju den seriösa, riktigt stora frågan som förändrar Sverige i grunden, som skapar en oerhörd oro i muslimska grupper. Att prata bort det och bara tala om enskilda ledamöter, det är ju liksom klassiskt. Många reaktioner i Sverige, men det har också lett till en debatt om vad det här betyder för Sveriges säkerhet i världen, inte minst då i relation till Turkiet som ska godkänna den svenska NATO-ansökan, Nicke.
Just det, och vi har med oss Thomas Thorén i Nevşehir i Turkiet nu. Thomas, hur har Jimmie Åkessons tal märkts av i Turkiet? Det har noterats i turkiska medier där det beskrivs i kritiska ordalag. En ny kris i skandallandet låter det i en rubrik i en av de största tidningarna i Turkiet. Och det beskrivs liksom som ytterligare ett steg i ett land som då har haft koranbränningar. Sverige målas ut som ett land som ger allt mer uttryck för islamfientlighet i turkiska medier. Men det ska också sägas att det noteras och det är absolut inte i den liksom mest prioriterade frågan i de turkiska medierna i nuläget. Så vad tror du, kommer det här spela någon roll när det gäller då Turkiets ratificering av Sveriges NATO-ansökan? Ja, det är faktiskt någonting som har nämnts i medierapporteringen att det här kommer i ett kritiskt skede för den svenska NATO-ansökan och den turkiska parlamentet håller just nu på att behandla den här frågan och samtidigt kommer det här utspelet då från en politiker som ingår i regeringsunderlaget i Sverige. Det noteras i med rapporteringen, men jag tror att man ska se på det här lite som hur det var i precis när koranbränningen skedde så fanns det liksom en period när det noterades av turkiska medier och så inväntade man, kommer det här plockas upp av turkiska politiker, och där tror jag vi befinner oss just nu. Hittills har det inte gjorts några utspel av Erdogan eller andra politiker, så jag tror att det helt står och faller med om det här plockas upp politiskt. Mm. Vi får se vad som händer framöver då. Tack Thomas, med oss från Turkiet, och tillbaka till dig, John. Ja, och vi har då fortfarande med oss Jimmie Åkesson och Lena Hallengren. Jimmie Åkesson, dina kritiker menar att det kommer att användas mot Sverige i den här NATO-ansökningsprocessen. Något som du också förstås kände till att den risken fanns. Varför valde du att trots de höga insatserna hålla talet med tanke på att ni själva också vill gå med i NATO? Det verkar ju vara det ständiga man hänvisar till nu. Snart kan vi inte ha någon inrikespolitisk debatt här längre. Vi kan inte adressera riktiga problem i det svenska samhället för att det påverkar NATO-processen. Och jag tycker inte att Erdogans humör för dagen ska ligga som en våt filt över svensk debatt. Vi måste kunna adressera de här problemen. Man har problem med islamism även i Turkiet. Man borde kunna förstå den här debatten. Erdogan säger sig vilja bekämpa islamism. Man menar allvar med det, så borde han välkomna det här. Precis som muslimska företrädare i Sverige som säger sig vilja bli en del av det svenska majoritetssamhället. De borde också välkomna den här debatten. De borde vara en aktiv del i den här debatten och se till så att vi blir av med de här strömningarna ifrån det muslimska civilsamhället och den muslimska minoriteten i Sverige. Lena Hallengren, Jimmie Åkesson säger att Sverige kan inte förhålla sig till Erdogans humör. Vad säger du om den slutsatsen? Nej, men det är väl rimligt, och jag har inte för avsikt, och socialdemokratin har inte för avsikt att använda detta i någon intern politisk kampanj. Men vi kan ju konstatera att återigen så lägger Jimmie Åkesson och Sverigedemokraterna krokben för den svenska NATO-ansökan. Jag tycker att det är beklagansvärt, för säkerhetsläget har ju inte blivit bättre den senaste tiden. Vad säger du om det då, Jimmie Åkesson, att det som Lena Hallengren säger, att du lägger krokben? Att vi överhuvudtaget tar problem med den svenska NATO-processen är ju starkt kopplat till Socialdemokraternas haveri inledningsvis av det här, kopplingar till PKK och annat, och det vet även Lena Hallengren. Sen är det ju inte jag som har destabiliserat Sverige och som har gjort Sverige till en internationell arena för allsköns konflikter världen över, utan det är ju Socialdemokraterna och det tidigare regeringar som har skuld i det. Jag adresserar problemen, jag vill göra någonting åt dem. Lena Hallengren. När jag hör att Jimmie Åkesson vill adressera verkliga problem, och då är ju mitt tips att ta tag i alla de problem och de kriser som Sverige just nu drabbas av. Som det största partiet i regeringsunderlaget så duger det ju inte att fortsätta splittra och ha en hatisk retorik, utan då gäller det faktiskt att ha förslag. Och då handlar det ju om säkerhetsfrågor, men det handlar förstås också om ekonomin, om hur människor ska få vardagen att gå ihop, och där finns det en hel del kvar att önska. Lena Hallengren, tack för att du var med från Kalmar. Tack så mycket också Jimmie Åkesson för att du var med från Sölvesborg. Nicke. Elisabeth Marmorstein, inrikespolitisk kommentator.
Du och jag har lyssnat på den här debatten. Vad är dina tankar? Ja, men det var ju ett högt tonläge får man säga. Men det är det å andra sidan alltid mellan de här två partierna. Alltså, Socialdemokraterna har i åratal anklagat Sverigedemokraterna för att vara ett hot mot den liberala demokratin. Och nu i ljuset av den mycket polariserade debatt vi fått i följd av kriget mellan Israel och Hamas. Ja, då anklagar Sverigedemokraterna Socialdemokraterna för att vara en aktiv del av den islamistiska rörelsen som Jimmy Åkesson sa i sitt tal i lördags. Och om inte annat så sätter ju det här fingret på att den här tydliga konflikten mellan de här två partierna, det blir allt mer den huvudsakliga konflikten i svensk politik. Mm. Det har ju varit flera kritiska röster idag som menar att Sverigedemokraterna riskerar att spä på hotbilden mot Sverige i och med detta då, ovanpå koranbränningarna och så vidare. Hur allvarligt är det för regeringen att deras stödparti skulle kunna riskera att förstärka hotbilden mot vårt land? Ja, men det allvarliga är ju om det här utspelet från Jimmy Åkesson faktiskt gör det. Och det verkar ju regeringen övertygad om. Och det är därför Ulf Kristersson är så pass hård i sin kritik idag. Vanligtvis så brukar ju Ulf Kristersson vara ganska försiktig när han kommenterar olika utspel från Sverigedemokrater. Men i det här säkerhetsläget, med ett förhöjt terrorhotnivå, med en utdragen NATO-process, så är det avgörande för regeringen att motverka den här bilden av Sverige som ett islamfientligt land. Och den ambitionen underlättas ju inte av Åkessons utspel. Sen är det väl klart att regeringens politiska motståndare, i synnerhet Socialdemokraterna, de får en anledning att kunna säga vad var det vi sa? Och då tänker jag främst på att Socialdemokraterna under lång tid har menat och hävdat att SD-samarbetet är en säkerhetsrisk. Mm. Och ja, man kan ju då fundera kring varför gör Sverigedemokraterna ju och sånt här utspelet just nu, och vi har listat då några tänkbara motiv, och det ena skulle kunna vara då ideologisk övertygelse. Det skulle kunna vara att man vill hamna i centrum för debatten, men också då att man vill förstärka den här konflikten som du talar om, som man har med Socialdemokraterna. Vad säger du om de här tre motiven? Ja, men alla de tre motiven är ju relevanta. Islamkritiken är en del av Sverigedemokraternas DNA som är tätt sammankopplad med deras motstånd mot invandring, motstånd mot mångkulturen och det de ser som en långtgående anpassning till islam. Och det där har ju inte Sverigedemokraterna tänkt att tona ned bara för att de samarbetar med regeringen. Tvärtom så gör Jimmy Åkesson som han brukar, lägger fram ett kontroversiellt förslag som placerar Sverigedemokraterna i centrum av debatten, där ett av syftena är att signalera att Sverigedemokraterna alltid är det parti som vill gå längst när det gäller invandring och integration. Och det blir ju ännu viktigare i ett läge där andra partier, inklusive Socialdemokraterna, har anpassat sin politik till Sverigedemokraterna och anammat en del av Sverigedemokraternas politik på det här området. Sen då har ju Sverigedemokraterna sitt långsiktiga mål om att ta över Socialdemokraternas position som det dominerande partiet i svensk politik. Och då behöver de en konflikt som de tror är besvärlig för Socialdemokraterna att hantera, och som Socialdemokraterna då kan tappa väljare på, tänker Sverigedemokraterna. Och då har man valt då islamism och islamisering. Mm. Och lite kort då, Elisabeth, hur tror du att det här kan påverka samarbetet nu då, i tidigare samarbetet med regeringen? På kort sikt skadar det samarbetet, i synnerhet eftersom Sverigedemokraterna struntade i rutinerna och informerade inte regeringspartierna om det här utspelet. Och det har ju fått också regeringskansliet att behöva krishantera hela helgen. Men på lång sikt, jag tror inte att det hotar samarbetet. Alltså, Tidöpartierna är besjälade av att förverkliga det man är överens om i Tidöavtalet, och regeringen är ju beroende av Sverigedemokraternas stöd för att fortsätta regera. Mm. Tack, Elisabeth. Tack. Efter Jimmy Åkessons skarpt islamkritiska utspel igår kräver Magdalena Andersson att regeringen markerar tydligare för att ta avstånd. Hon menar att de tjänstemän som SD har i Rosenbad bör sparkas ut. I bitande kyla kom oppositionsledaren med bitande kritik. Hon menade att Jimmy Åkessons utspel igår både överskred grundlagen och riskerade att bidra till bilden av Sverige som ett islamfientligt land. Något som i sin tur riskerar att provocera såväl Turkiets president Erdogan som den muslimska världen i stort.
Men klart, efter en sommar med koranbränningar där har spridits nu också felaktiga uppgifter om vad Ulf Kristersson har sagt, så och bara några dagar efter det så kommer dessutom Sverigedemokraternas attack på det här sättet. Det är klart att det inte gagnar svenska intressen eller Sverige och svenska folkets säkerhet. Vi behöver omedelbart ett stopp för etablerandet av nya moskéer i Sverige. Minareter, kupoler, halvmånar eller andra attribut som tjänar som islamistiska monument i stadsbilden bör helt tas bort. Det finns absolut ingenting. Ingenting i vår grundlagsskyddade religionsfrihet som ger någon rätten att bygga sådana monument i religionens namn. Efter Jimmy Åkessons skarpt islamkritiska tal här på landsdagarna i Västerås igår kommenterade Ulf Kristersson att i Sverige river vi inte gudstjänstlokaler. Men Magdalena Andersson kräver ett skarpare avståndstagande och att det ska få direkta konsekvenser för samarbetet mellan regeringen och Sverigedemokraterna. Jag tycker till exempel att de kunde kasta ut Sverigedemokraterna ut ur Rosenbad, att de inte längre har tjänstemän i regeringskansliet. Varför behövs det en tydlig markering, menar du? Ja, men det här handlar ju om Sverige och svenska folkets säkerhet. Både i form av att det här ökar splittringen i vårt land i ett läge när vi tvärtom behöver enas. Men det handlar ju också om riskerna för den svenska NATO-ansökan. Den underlättas inte av det här. Men enligt justitieminister Gunnar Strömmer och Moderaterna är det inte aktuellt att plocka bort Sverigedemokraternas tjänstemän från regeringskansliet. Han kontrar med att Magdalena Andersson i så fall bör sparka ut ledande socialdemokrater som spridit eller gillat olika inlägg om statsminister Ulf Kristerssons uttalande om Israel i Göteborg tidigare i veckan. Det gäller att städa upp framför egen dörr innan man börjar läxa upp andra. Vi är ett läge nu där vi behöver samling och där vi behöver lugn och där vi behöver fokus på Sveriges trygghet och Sveriges säkerhet. Inte mer av partipolitiska utspel eller för den delen hetsande eller polariserande uttalanden. Jag konstaterar att varken Socialdemokraterna eller Sverigedemokraterna har imponerat de senaste dagarna i den delen. Reaktionerna är starka efter SD-ledaren Jimmy Åkessons tal igår om att riva moskéer som sprider antidemokratisk propaganda. Vi har besökt en moské idag. Vi är i moskén i Fittja i södra Stockholm på bönestunden nu i eftermiddags. Så när man behöver lite lugn och ro, man kommer här till moskén och ber och träffar några bröder här. Igår på Sverigedemokraternas landsdagar sa partiledaren Jimmy Åkesson så här om moskéer. Vi behöver omedelbart ett stopp för etablerandet av nya moskéer i Sverige. Och vi behöver också börja konfiskera och riva moskébyggnader där det sprids antidemokratisk, antisvensk, homofob, antisemitisk propaganda eller allmän desinformation om det svenska samhället. I moskén i Fittja reagerar Assad Abdullah på uttalandet. När man hör och läser och de här dåliga beteende, det är klart man känner sig att nu blir vi hotade. Alltså. Även våra barn som är födda här och utbildade här, gifter sig här. Så de känner sig inte en del av det här samhället längre. För att de är bara muslimer. Ett ja till Sverige i NATO från Turkiets sida kan försvåras efter moskéuttalandet, menar den tidigare Turkiet-ambassadören Mikael Salin. Det spär på en bild som har varit problematisk under lång tid, också i det turkiska parlamentet, när det gäller synen på Sverige som ett anti-islamskt land, till och med ett ledande anti-islamskt land. Och om då en ledande svensk politiker talar om att riva moskéer och använder den sortens symboliskt oerhört känsliga liksom språkbruk, så tror jag att det kommer att vara problematiskt för när det gäller det svenska ärendets hantering i parlamentet. Hur påverkar detta Sveriges NATO-ansökan? Alldeles för tidigt att säga. Återigen, vi vet att det är Ungern och Turkiet som har haft en problematisk väg i att godkänna Sveriges NATO-ansökan. Om man hade haft en stark ambition och vilja av att godkänna den svenska NATO-ansökan, ja, då hade man sannolikt gjort det även tidigare. Jag tror inte att den här enskilda saken är någonting som i grunden kommer påverka de här ländernas ambition att godkänna Sveriges NATO-ansökan.
Sverigedemokraterna hävdar att det inte är religionsutövningen som är problemet. Var och ens enskilda rätt att utöva sin religion och var och ens enskilda rätt att avstå från religion, det är det som kännetecknar religionsfriheten, och att kunna samlas naturligtvis också till gudstjänst eller andra andakter i andra samfund. Och det är ju inte det som egentligen Jimmie Åkesson angriper här, utan det är ju att vi vet att vi har ett enormt problem med utbredd antisemitism, med systemhotande islamism i vårt land och internationellt, och då måste vi börja kartlägga de här miljöerna. Från moskén i Fittja kommer ett förslag. Vi bjuder in Jimmie Åkesson, han styr sig för att komma in i moskén och dricka en kaffe och bullar också vi bjuder på. För att se om han hittar en terrorist här i moskén. Och oppositionsledaren Magdalena Andersson kommenterade idag SD-ledarens uttalande igår där han gick till hårt angrepp mot Socialdemokraterna. Den Socialdemokraterna är snarare en aktiv del av den islamistiska rörelsen i Sverige. Att Magdalena Andersson, hon kommer aldrig att kunna bli statsminister igen utan islamisternas röster och stöd. Hur reagerade du personligen igår när du tog del av det här talet? Jag menar, vi har ju grundläggande rättigheter i Sverige. Det gör ju inte att man inte kan kritisera olika religioner. Det ska man självklart ha en rätt att göra. Men det här blir ju att ge sig på religionsfriheten. Och där måste ju frågan gå till Ulf Kristersson, Ebba Busch och Johan Persson. Hur avser de att agera? Han tar ju Jamal El-Haj som exempel här och tycker att Socialdemokraterna inte har hanterat det här korrekt. De tycker att han borde ha uteslutits. Vad säger du om det? Ja, Jamal har ju vid upprepade tillfällen tagit avstånd från Hamas. Han har tagit avstånd från attacken och han har tagit avstånd från de som har firat attacken.